I en burk ligger två röda, tre svarta och fem vita kulor. Du tar slumpvis en kula ur burken. Beräkna sannolikheten att du tar en svart kula. Så vi har i A då. Sannolikheten att det är en svart kula. Då delen med det hela. Delen är ju 3. Och hela är ju 10. B. Sannolikheten att det är inte svart. Det betyder antingen två är antingen röda eller vita. Så vi har 7/10. Så om jag skulle addera den här båda nu då. Svart, inte svart, då blir det 10/10, alltså 100%. Det är viktigt att tänka.